Fredrik Torstenbø, du fikk börja på bänken, men vad var dina direktiv när du kom in I andra halvlek? Det är klart man ska vara med och bidra till närkamper och hoppas att man kan få lite chanser. Jag tog en djupledslöpning som Kennedy sa och skönt att se den gå I mål. Beskriv det där målet. Inlägg från Kennedy från högerkanten. Ja, det är klart han slår en djupledsboll som jag får avsluta på första touch. Jag får ingen bra träff, men det var fan nog att den går I mål. Det var skönt. Perfekt att vinna en sån bortamatch. Det var en del på läktaren som skrek om offside. Har du någon uppfattning om det? Nej, det känns inte så, men det är klart jag löper ju och tror att jag tajmar perfekt. Men så det ska bli kul att se efter matchen om det var offside eller ej. Vad sa ni på bänken och ni som värmde upp? För det såg inte speciellt bra ut överhuvudtaget I matchen innan, ja, nej, någon gång I match. Det var väl ingen bra match att se från läktaren eller tv tror jag. Men vi var beredda på att det kom att bli en skitmatch med mycket närkamper och mycket fighting. Så vi ska vara jättenöjda med att komma hit med och ta 3 poäng. Vad är det som gör att vi inte kan tagga till tillräckligt? Vi skulle kunna spela bättre än så här utan att det ska behöva bara bli närkamper och så. Vad är det som gör att vi inte kan prestera lika bra på en gräsmatta? Ja, det är klart, det är ju stor skillnad. Man behöver ta lite längre tid till att använda bollen. Men samtidigt så de gör det tufft för oss. De fighter och jobbar på. Så det är en svår match för dem som spelar från start och försöker ta hand om bollen. Men vi var beredda på att det kommer att bli en så här match. Så det var I alla fall, så är det. Det såg ut att blåsa rätt mycket där ute, märktes det eller? Ja, det är klart det märks. Jag spelar ju kanske när det inte var så mycket vind, men man ser ju det på målvaktsboll att den går iväg. Det är ju inte ens en vecka kvar till derbyt, är det något som ni tänker på? Ja, det är klart. Det är ju, vad ska man säga, de matcherna man ser mest fram till att spela I loppet av en säsong. Och vi har bra känsla I förhållande för derby, så det ska bli bra.